titta på det här och inte blir det klok. Nu är jag inne på Wikipedia och då har vi den här infobiten här. Så går vi och redigerar den med den här visual editorn som är väldigt mycket snyggare. Så kan man då se att man får upp, trodde jag, strukturerade fält. Bild, bildtext, församling, grundad och så vidare. Och jag börjar mer och mer tro att vi ska, och här kan man också ha koordinater och så göra. Så jag skulle gärna vilja se att vi tänker till vad vi gör. För det som är så snyggt här nu, det de lägger in i den, det kommer du att kunna ta ut ur det här. Så det här är dataobjekt. Så då skulle man kunna gå ut och titta på vilka är det som är Södermanland och är socknar. Vilka kopplingar har man till och så vidare och så vidare. Va? Och även kanske ha till den här nya biten som heter distrikt. Här har du befolkning och så vidare. Det vi skulle lägga till då, det är ju kopplingar till genealogiska resurser. Och då lägga det på ett strukturerat sätt så det inte bara blir text. Är min tanke. Men ja, det är fortfarande en tanke. Så jag tror jag har börjat flumma till här och kanske hitta grejer. Så här har vi ort, nu ska jag säga, här har vi infobox distrikt. Det här är från en, de extraherar ut det hela. Alltså det finns idag 2420 socknar in, som är upplagda i den här infobox-socken som är utextraherade, och där finns det också kopplingar till landskap, kyrkby, jag tror att det fanns något annat som var intressant. Sen hade vi det som är distrikt. Och där finns det 454 inlagda. Och där har de koppling landsdel, landskap, län, länskarta. Så det känns ju helt galet att vi dubblerar allting. Men jag säger inte hur vi, jag vet inte hur vi ska göra. Och här har vi även församling. Så då kan du alltså navigera från distrikt till församling och socknar. Så det vore ju jättesnyggt om vi går till Malmköping där då. Då är det en distrikt, finns det där. Här ligger ju också grejer och fler kommuner i Södermanland. Det här kanske är också ett snyggt format att ha. Nu är det så dumt så att Malmköping inte varit ett eget distrikt då. Men här har vi ett distrikt och det ligger i landsdel Svealand, så där har vi ett nytt begrepp. Va? Så man kan dels navigera via Södermanland men även landsdel och län och kommun. Och baserat på, det betyder väl att man gjorde Lilla Malma distriktet på Lilla Malma. Var ligger Malmköping i då? Flen. Distrikt i Flens kommun. Och Flen har då kommunkod. Här är en domsaga också. Så då skulle man ju kunna tänka sig att man vandrar upp till, ja, så att säga. Lite var det som känns dumt här, att den här informationen känns att den ligger redan hos Riksskatteverket, va? Eller vad fanns det där? Riksarkivet eller vad det är, där vi har de här sökningarna, va? Här står det indelningar. Fram till är kommunen indelad på Bettna församling från och med 2016. Ja, då blir det massor. Socknar tycker de här, och det är frågan om det är rätt. Förordningen om socknar. Mm. Men den här var ju snygg. Att man tar upp alla
kopplingar då? Hur har de gjort det då på... För det skulle ju kunna vara att man har sådana grejer. Att nu är vi på Malmköping, vad är vi på nu då? Malmköping tätort. Finns det socken då? Lilla Malma socken. Namn ändrades till här. Lilla Malma. Ja, det är i Malmköping, Köping område. Sockenareal. Det var ju ett bra exempel där. Som det var så jäkla komplex. Här har de inte lagt den där nere. Nej, men det finns ju mycket att tänka på. Tycker den rent layoutmässigt tycker jag den är snyggare. Den här längst ner. Den. Än att ha pilar upp och ner. Det var min lilla grej. Men jag har inga... Jag försöker tänka till om det går att återanvända allt det här som finns. Så blir det ju liksom mycket, mycket enklare att generera upp sidor och så vidare. Jag ska träffa en kille som är supervass på koden nu tror jag i helgen. Han har gjort den här sajten. Som är helt galen. Att man går och hämtar DNA-data och så vidare. Och har kopplingar va. Du kan gå in. Nu ska jag se här. Login. Där har vi. Man kan gå in då och titta på sina DNA-träffar. Har han gjort här. Så jag kan titta på mig. Och så har jag en kvinna som heter Barbro Margren här till exempel. Då. Och alla de här som är här, det är de som är träffar i mitt träd. Och då kan jag ta en till person här då. Som jag inte vet någonting om. Vi tar någon bättre. Sven Nylund verkar spännande. Så vi har, är genetiskt har vi delar vi segment. Och då kan jag trycka på compare här. Så går han och visar upp. Det här är alla deras släktträd. Gröna, gula och så vidare. Och så visar han var det ligger i världen va. Så mitt blåa och gröna. Vi har ju då. Det gula måste ju vara någonstans nere. Här. Så nu zoomar jag in. Och vad som händer då. Det är ju att nu är vi nere i Skåne. Och då minskar de som är. Så då visas bara de som har med den där att göra. Så det här är ju sjukt snyggt. Interface. Och det jag skulle kunna tänka mig se här va. Det är att man vandrar runt så här. Och så får man upp sina. Geologisk eller träffar här. Så man skulle kunna säga att nu är jag härad vill jag se. Så zoomar man in. Kommer ner så. Och så får man se bara det som är härads träffar. Det är ett väldigt vackert sätt att navigera. Men då bör man ju ha strukturerad data va. Ja, det här är ju så snyggt va. Då skulle man kunna tänka sig att man går upp till Östergötland och så ser vi vad vi har där. Ingenting. Jo, det kanske är något lite blött där. Och då skulle man ju få upp dem. Är inte det en blå? Nej, det var inte. Jo, det var det. Så där har vi någon då. Då skulle det kunna vara länkar till de böcker man skulle vilja ha. Va? Så tittar vi på här kan vi se här om jag har mus över. Då har han då fått att den här personen är... Ja, det var ju ett felaktigt case. Nej, men Death Place. Där ska vi se. Earliest known place. Så här har de fått då att det är 590-42 Kila, Sverige. Så går han och frågar Google om var ligger det någonstans. Och får till svar då. Där. Då får han till svar det här övre biten då. Skuggebo, bla bla bla. Så vidare. Det stod Skuggebo, Kila. Det är det han frågar. Och då får han ut allt det här. Postkod och så vidare från Google. Så det är väldigt snyggt. Ett sätt, supersnyggt sätt. Och då skulle man kunna göra det att man vill ha länkar på det sättet. Eller kopplingar och så vidare. Men det är en vag tanke från mig. Här har faktiskt jag och Barbro hittat en DNA-träff. Apropå ingenting. Att vi... har en koppling i Västmanland då.
i Simtuna någonstans här. Jag tror det är här någonstans vi har. Fem generationer tillbaka. Ja, det var det. Så det finns hur mycket möjligheter som helst. Jag har lite svårt att förstå det här med att navigera uppifrån och ner. Jag tror att man kan ha en sidnavigering, är jättesnygg. Det jag ser i Peters värld är ju att den varit jättesnygg. Men jag, och jag har också lärt mig nu hur man gör så här templates. Space. Där har vi arkiv digitalt. Jag har aldrig förstått det. Det här är en sida som här Kim Jordan har gjort. Och då kan man göra en template. Den template ser ju faktiskt ut så att man skriver space. Och det betyder att det är så här som Peter säger, en rymdsida. Och går man in och tittar på den här koden, då ligger alltså någon include-kod här. Där. Som säger att hej, är det L engelska, då väljer du det här. Är det svenska, då väljer du de urlarna. Hej, om det är svenska, då tar vi 2005 till current year. Sen så tar du F-parametern, B, bildparametern. Om det finns en T-parameter, visa den. Typ är det. Och sen beskrivning. Sen kommer bild. Så det som vore jätte... Jag skulle vilja ha att det är en digital image. Jag fick ju en feedback på här. Frågade på Facebook i en till Evidence Explained. Och då så skrev jag att Gunnil Bo ser två bild, bla bla bla. Är det en bra referens eller inte? Och fick en lång harang tillbaka. Sjukt bra skrivet. Och det hon säger, det är bättre, hon vill ha in att det här är en digital image. Det är inte originalet vi pratar om. Det är inte det vi har sett, utan det är en bild. Och det är ju självklart när man ser vilken skillnad det är på svar och på arkiv digital, att man borde berätta att det här är en digital bild i färg till exempel. Jag tänkte skriva till henne och fråga om man inte borde ange en färgbild. Det var fel login. Ja, så kul var det. Ja, det var min lilla...